Hej och välkomna till dagens gympapass. Idag ska vi göra rörlighetsövningar som man kan göra hemma varje dag och med grejer som ni har i lägenheten. Till min hjälp idag så har vi Anna och Johan. Välkomna. Hur känns det? Är ni klara, Johan? Och du, Anna? Och Johan ska vara Annas assistent idag och Anna ska gympa. Blir det bra? Ja. Och vi får hjälpa dig lite med rörelsen, Anna, eftersom ser du någonting? Nej. Nej, du ser inte någonting, nej. Vi börjar med lite uppvärmning. Johan tar Anna i händerna. Och så lyfter vi händerna uppåt. Ja, nu, bägge händerna. Där tar du och så i andra handen. Och så upp mot taket, Johan och Anna. Bägge händerna. Lyft och sträck. Kom igen, kom igen. Högre. Och så ner igen. Och så kör vi upp. Upp, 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 upp i taket. Och ner. Och så upp igen. Tre gånger. Och så ner. Och så två gånger till. Upp. Och ner. Och så en gång till. Ja. Och sen, Johan och Anna, händerna framåt. Mot mig. Försök boxa på mig. Ja, just det. Ja, ni gillade ni. Och så tillbaks. Och så fram igen. Se om du kan killa mig. Ja. Och så tillbaks. Okej, jag kommer närmare. Jag offrar mig för programmet. Åh, min mage. Och så tillbaks. Och så fram igen. Sista gången. Mot min mage. Åh, förstör inte min tröja. Den är den enda jag har. Bra. Känner vi oss uppladdade? Då. Börjar vi med rörlighet. Och det vi gör nu. Johan och Anna. Nu ska Anna plocka älgflugor i nacken. Det är bra. Nej, så nej, inte. Nu tar du Anna i händerna. Och så tittar du på mig, Johan, vart vi ska göra. Bakom nacken. Där, ja, där har du en älgfluga. Åh fy, vad äckligt. Ta bort den. Och så fram igen. Och så bägge armarna. Där var. Och så fram. Ja, det var en loppa där bak också. Och så sagt. Du håller i. Och så tar vi med. Känner du att det töjer nu, Anna? Ja. Så. Känns det bra? Tänkte vi skulle jobba med lite sträckning i axlarna också. Och vad kan man använda då? Sopborsten. Johan får en. Ja, du tar sopskyffeln. Och Anna, här har jag en sopborste. Du nyper till med händerna. Ska jag göra det? Och
Nu kör vi uppåt så högt vi kan. Och jag hjälper dig och lyfter. Och Johan, du kan gott böja där ner så att... Och så ner. Böj dig framåt. Ett. Och så upp igen. Två. Och så framåt, Johan. Anna töjer. Och så kommer du ner upp igen, Johan. Och så tre framåt. Luta dig framåt så mycket du kan. Och så upp igen. Och så fyra. Framåt, framåt, framåt. Bra Johan, bra Anna. Och så kör vi sista. Rätt in i kaklet. Och så framåt. Och så lyfter vi och sträcker. Och det töjer ut. Ja, det känns lite. Det ser jag på det, Anna. Och så ner igen. Bra. Det kan man använda en sopborste till. Ska vi jobba vidare med rörligheten? Och vad har vi då? En dammsugare. Vad kan man använda en dammsugare till? Få Johan ena handtaget. Anna. Ja. Så långt fram du kan på slangen. Och så drar du dammsugaren mot dig. Och så lite fart. Han rör ju sig långsammare än en snigel. Och så handen dit ut. Dra mot rösten. Ja, bra. Du, heja på Anna nu. Johan. Lite fart. Lite fart. Och så drar du. Får jag kaffe? Ja, möjligt. Och så framåt. Nu kör du snart på mina tår. Ser på pappa, ja. Upp! Nej, det är för långsamt. Vi tar det en gång till. Ja. Du håller, Anna. Ja. Fort. Drar vi mot dig. Och så ut med handen. Och så drar vi. Och så fram. Och så dra. Fart på den. Och så där. På mina tår. Ja. Kan man använda en dammsugare till? Nästa gång får du sitta på dammsugaren så blir det tyngre, Johan. Nu går vi över och... Kör tyngdlyftning. Titta vad jag har hittat under diskbänken. Flaskor. Och jag har varit jättesnäll mot det. Vet du vad jag har gjort? Jag har sett till att korkarna sitter på. Varsågod herr Johan. Så... Och så, bara för att göra det krångligt så får du en i den handen också. Och så upp över huvudet, höger. Ännu mer. Ännu mer, höger. Där uppe ska vi vara, ja. Och så ner. Ner, Johan. Ner. Och så upp igen. Ännu mer, höger, höger, höger. Är det där? Har vi någonting på spelning om man kan tyngdlyfta? Och så upp igen. Kör på Johan. Och så upp igen. Höger. Och så ner. Och så kör vi sista gången. Ner och så. Nu pressar vi på. Bra. Okej. Nu ska vi köra lite avslappningstöjning här på slutet.
Och så slappnar vi av i armarna. Och så, vad gott. Och så slappnar vi av utåt, ut. Och så lägger vi händerna i knät. Så. Det var det passet vi skulle göra idag. Tack så mycket.